If only the owner. If I die, I die for humanity. Alright, let's test. WAAA! What is this? Det är det på bron, vet du. Ja, men först teleporteras jag ner under bron, typ ned på älskanten, men nu är jag här under bron. Nej, nej, nej! Jag överlevde! Jag ramlade ner för hela bron, jag överlevde. I'm still alive, bitches! Fuck you! Oh, shit! Kommer du upp igen, eller? Never saw that one coming, did you? Ja, jag kommer upp igen. Vart har jag... Där har jag det. Jävlar! Whoa. Nej, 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 nej! Alltså, vet du hur jävla skadad den är nu, eller? Nej. Jag välte igen och nu är den är mycket mer skadad nu än förut. Vart är den? Jag måste, jag är off-road precis bredvid bron. Men jag, alltså, jag måste köra lite försiktigare, tror jag. För den välter ju när man kör full gas. Alltså, vad i fan! Så fort vi slutar filma, alltså, så väl. Det skulle varit skitsnyggt att filma det där. Jag vet, men alltså, det är verkligen så fort vi slutar filma. Vi filmar hela bron, ingenting hände. Sluta filma, då händer något. Nej, jag ska köpa, jag vet, jag ska köpa en typ en hårddisk för 2 terabyte. Så ja, så ska du filma hela tiden. När man spelar så tar man bort det, fast inte händer något roligt bara. Ja. Fan, tog den vägen? Försvann. Nej! Den hamnade under bron säkert. Eller går det? Men vad fan tar jag med igen? Ja, här kan man inte gå i alla fall. Nej, vänta, vänta, vänta. Fan, den är här någonstans. Fan, där är den! Där är den! Kolla, här är den! fan, vi visste alla att det skulle hända förr eller senare. Tur att jag tog camoklottningen, men den inte fungerar. Hade inget i heller, det var. Jävla laggskit. Ska jag inte springa snart? Nej, bra att du sa det! Spring! Så tillbaka mot oss nu, vi... Här ligger en död kropp. Ja, no shit, Erik. Vänta, det är borta fullt med folk. Där är han som han menar. Ah. Nej, han står med... Jäklar, den kommer typ 50, eller i alla fall typ 25. Han har lagt sig ner. Thanos skriver närmast, va? Det går inte att döda honom, jag har skjutit massa med Winchester på honom. Jag träffar honom! Han träffar honom! Skjut ner honom! Vad fan, sen dör då? Oh, nu skjuter han på mig! Fan, jag dog! Han dör ju fast inte! Han är odödlig, Erik.